Vem är du? Och vem är du då? Jag är vaktmästare här. Vad är det för land? Här är en dammsugare. Vad gör man med den då? Man städar golvet med den. Jaha. Och inte skägget. Vaktmästare August och tomten lär snabbt känna varann. Vad är det här för huset? Det här är en kyrka. Och tomten undrar snart, vem är den där Gud? Ja. Gud är den som har skapat allt och alla och han bor i oss. Mer än så får inte tomten veta just den här dagen.